Tjenare! Idag tänkte jag prata om styrketräning för löpare. Många gillar att vara ute i spåret och springa, men många glömmer även av att inkludera styrketräning. Och styrketräningen är jätteviktig både för prestationen men även för att motverka olika skador som till exempel löparknä. Så jag ska gå igenom tre olika övningar idag som ni kan göra både i spåret eller på gymmet och som ni sen kan utveckla till er nivå. Sen rekommenderar jag också att faktiskt gå till gymmet och styrketräna i alla fall 2 dagar i veckan. Det kommer att göra stor skillnad med era löpning också. Övningarna jag ska gå igenom är tåhäv, split squats och höftlyft. Tåhäven. Tänk på en bra hållning. När vi går på tå nu att vi lägger vikten framåt på foten. Det är väldigt lätt att när vi går upp att vi lägger den utåt. För här har vi oftast bättre balans. Men då får vi inte koppla in vaderna här. Så kontrollerat upp, pressen framåt hela tiden. Utveckla på ett ben kanske. Kör med vikt i en trappa. Split squatsen sen, en variant av utfallsteg. Så vi kommer in i ett utfall. Främre foten, här har vi kontakt med hela foten i golvet under rörelsen. Främre trampdynan och hälen. Bakre stödjer vi med tårna. En fin hållning, höften fram och kontrollera rörelse. Och här då kan vi också utveckla till en Bulgarian split squat. Lägger vi upp bakre benet på till exempel en låda. Vikter i händerna uppe på axlarna för att öka belastningen. Höftlyften sen. Ligger vi på rygg. Fötterna nära rumpan. Se till att vi kopplar i våran bål. Kontrollerat upp. Lyfter upp, spänner rumpan och ner. Se till att vi inte tappar rumpan här. Utan känner att vi gör det så får vi tänka lite svansen mellan benen igen så vi får en bra kontakt. Så vi får jobba mycket med baksidan. Och här kan vi också då lägga en extra vikt på höften. Vi kan utveckla detta till en hip thruster eller marklyft. Så det var 3 bra övningar att utföra som ni kan göra både i spåret och på gymmet. Och är det så att ni springer väldigt mycket, ni kanske har ett lopp framför er så rekommenderar jag starkt att ta kontakt med en tränare som hjälper er att skräddarsy ett bra styrkeprogram. Det kommer ni vinna jättemycket på. Lycka till nu!